av hjälp av flygaren upp nu. Där har vi den. Kom igen då. Ja. Explosivt. Jag har pressat den. Koppla om hjälp nu. Kika till. Kika till med den. Ja! Nej, det är riktigt! Viktigt ska du. Kom här. Kom igen nu. Kom igen. Kom igen! Nej! Kom igen! Okej,